Hej på er. Tre vanliga fel med driven. Nummer ett. Vi är jätteduktiga på svingaren utifrån. Nu sitter det en pinne här som lite hjälp. Undviker vi den pinnen och inte träffar den med klubban så säkerställer vi också att vi kommer lite inifrån. Vi får svingspåret lite inifrån, vilket är bra. Nummer två. Vi träffar bollen på vägen ner. Ja, lyckas vi nu slå bollen, klubban, över den där. Då har vi också säkerställt att vi träffar på vägen upp. Nummer tre. Eftersom klubban kommer utifrån så får vi ofta för oss att inifrån. Jag visste jag skulle träffa bollen inifrån. Ja, men bra. Då startar jag klubban hit bort. Så jag kastar alltså klubbhuvudet in bakom kroppen. Vilket kommer att medföra att vi kommer komma ännu mer utifrån. Och ännu brantare på bollen. Så här gäller det lite koll på vad klubbhuvudet gör för någonting. Och att vi startar klubbhuvudet åt rätt håll. På rätt sida. För då får vi chans upp, upp. Och så kan vi komma in den vägen. Så det här löser jättemycket. Sen är det så här. Uppställningsmässigt sett. För att få hjälp redan från början så får man faktiskt låtsas att man har varit och badat en varm och skön dag. Man har fått lite vatten i högerörat. Så uppställningsmässigt sett, pop, lite vatten i högerörat. Då får vi den här lilla tilten så den axeln blir lite lägre än vad den axeln är. Sen de här övningarna som ni har provat eller ska prova löser resten. För kan bara huvudet vara kvar bakom bollen i träffen, ja, då kommer vi lite inifrån. Vi träffar på vägen upp och får iväg bollen på ett bra sätt. Enkla övningar som ni kan ha det som uppvärmning. Baseballsvingar är jättefint. Den vägen. Men då gäller det att göra den på rätt sätt. Och då ska inte den här baseballsvingen gå snett till vänster. För då är vi fortfarande kvar på samma. Baseballsvingen ska inte ens gå rakt på ett plan här uppe. Den här svingen ska faktiskt snett utåt höger. Lite grann från lågt till högt. Den vägen. Det är precis så svingspåret ska vara. Bom. Bom. Jättefin uppvärmningsövning. Sätt fart. Låt det komma ett ljud i klubban. Sen är det så här. På något sätt så vill vi ju faktiskt träffa mitt i klubban. Det här är ju drömmen att kunna träffa 10 av 10 där. Och tar vi driverlängd, själva längden på klubban, så tror jag att många har en alldeles för lång klubba. De flesta klubborna är faktiskt längre än de klubbor som de använder på PGA-touren. Ni kan ta hjälp. Prova. Använd gärna en liten kortare drive och titta vad som händer. För förmodligen så kommer eran träff att bli mycket, mycket, mycket mer centrerad med en kort klubba. Vilket gör att det kommer slå både rakare och längre. Så funkar det. Och sen är det så här. Är ni nu duktiga på att komma inifrån, träffa på vägen upp. Då ska ni jobba lite med pegghöjd. Nu ska vi se. Oj. Där. Här har vi en hög pegg. Den här peggen är så hög. Den här får man faktiskt inte använda regelmässigt sett. Men övningsmässigt sett så får vi faktiskt göra det. Och det är klart att det här inbringar till ljudet att det klickar lite grann och bollen bara droppar rakt ner. Men är jag duktig på att komma lite inifrån, träffa på vägen upp, då är inte det här något problem överhuvudtaget. Så hörni, stort lycka till nu med er driverträning. 2024 kommer bli helt grymt. Hej på er! Hoppla!